Jag fick ju för mig att jag skulle fixa bromsarna i bak. Jag har ju fixat fram, jag tänkte jag skulle gå igenom i bak och säkerhetsskuld då. Visade det sig att de här jävla rostkanterna innanför skivorna, vet du, vid handbromsen har ju satt sig något så jävligt. Så det finns inte ord ens. Jag har hållit på hela dagen för att få bort skivorna. Och jag är bara klar på en sida. Eller vet du, är det här? Det blir en rostkant här innanför, vet du. Här. På handbromsen. Och så, jag gängar ju hålen. Så att jag kan dra i skruv och använda den då som avdragare. Men du vet, det är helt sinnessjukt. Och de nu var det sitter fast. Aldrig var de med om något värre. Och det är egentligen ingen fel där. Jag släppte alla justeringar och handbroms och allt. Jag släppt och fixat. Men det är ändå. Sitter som berg. För det timmar. Per axel. Otroligt vad det sitter. Man har skruvat fast och det har, det är inte fan vet jag hur man har tänkt. Och men nu är det klart här va. Åh, det var tur man inte gjorde det här jobbet åt någon annan. För då har man ju gått en backaffär så det är bara small om det. Alltså. Men om man hade gett fast pris då. Men, nu är det i alla fall rostskyddat och fixat här. Nu är det snyggt. Det är fint som fan. Det här är riktigt snyggt. Den där balken där, den är ju galvad, så den behöver man inte bry sig i. Men... ja. En sida klar då, efter flera timmar, hela dagen. Får vi börja med den andra, jag drog av en gäng tappa, men... jag hittar inte något till, så jag har ju så jag klarar mig. Jag ska fixa andra sidan då. Men någon krokjävla har jag fan inte hunnit med idag, eller? Och inte hyllan i garaget heller. Ja, ja. Får vi se hur länge jag orkar hålla på. Återkommer.